Innan vi drar igång avsnittet av Hundekatten Glassen så vill jag bara påminna er alla som kollar på YouTube att 62% av er är inte prenumeranter idag. Bli gärna det så kommer det hjälpa oss skitmycket. Bjärs, du har dragit en vinnare av den fantastiska tavlan. Ja, och det blev ett smala sussi 1, artistnamnet på YouTube då. Så grattis till dig. Då gör vi så här, vi drar igång den här skiten. Vi gör som Martin Olsson, vi tar tag i grejerna och så... Det är dags för avsnitt 94 av Hundekatten Glassen. Podcasten som handlar om allsvenskan i allmänhet och blåvitt i synnerhet. Den görs utav mig, Pontus Wernbloom, den trötte och sävlige smålänningen Mattias Bjärsmyr och Glenns son Tobias Hussé, som bara blir mer och mer sin far för varje dag som går. På ett dåligt sätt. Denna månad har vi med oss en ny sponsor i din New Buddy Family och det är enklaste sättet att tjäna pengar till laget och föreningen som man tillhör. Vi kommer hitta på en massa kul med New Buddy Family här framöver. Och det tänker jag i vanlig ordning att jag ska berätta om lite längre fram, för det finns mycket som händer där. Men först, första halvlek, vi blåser igång den. Vi ska prata om matchen mellan Djurgården och IFK Göteborg och våran exit ur Svenska Cupen. Första tankar kring den? Första tanken är, tycker jag, jag landar vid byterna. Alltså, jag stannar där helt för nu. Ja, men jag stannar där för nu. Jag tycker det blir synd att det blir så. Mm. Ja, det är klart att någonstans landar väl alla vid byterna. Men jag tror, alltså ska man se över hela matchen så tycker jag att Djurgården är bättre än vad Blåvitt är. Sen är det kanske inte 3-0 i överlägsenhet, men de är bättre. Min initiala känsla var nog, ja, absolut. Ska något lag vinna matchen så är det väl Djurgården, såklart. Både på chanser och spelmässigt, men jag gillar nog det jag ser av Blåvitt i den här matchen ändå. Jag tycker det finns saker och ting att bygga kring. Försvarsmässigt så gör man en relativt bra match. Det är den sista tredjedelen återigen som är ett problem. Man har ett par riktigt fina omställningslägen i första som slarvas bort. Där det inte finns någon kvalitet överhuvudtaget. Och där har ju Norrbaggen då, som ska vara off-coach, en hel del att jobba med. Att man inte ska passa ut bollen över sidlinjen i en 3-2 och sådär. Utan att man faktiskt ska sätta den på spelaren fort och så vidare. Men vi kan väl börja med att gå till startelverna. I vanlig ordning. Kalén kom in, gjorde någon liten bäckommatch där. Mm. Och helt plötsligt stod han svinbra ut mot ett Ljungskile och tänkte man, vi kastar vinnaren i hetluften direkt här. Ja, och tillbaka på mittbacksplatsen också. Det var ju typ ett år sedan, eller? Han... Jag tycker ändå inte det är några fel med tanke på vad han befinner sig i hierarkin på in i mittfältet. Ja, nej, det behöver inte vara. Sen var det ju få igenom house, nu var frisk eller inte och sådär. Men... Världens snabbaste rea på en baksida, ni som haft era, eller? Ja, det måste jag säga. Den, att han kliver av den matchen mot Skövde ställer jag ett stort frågetecken till nu i efterhand då. Eftersom att det gör man typ inte och dra håller sig för baksidan om du inte har dratt baksidan. Alltså det är ju, jag vet inte. Nej, alltså då det är ju en kamp. Det är ju en oskriven regel. Du får ju inte gå av en match och sen är du med i nästa match. Alltså är du med? Alltså, ja, lite det du är inne på. Jo, det kan du väl göra om du får en smäll och sådär liksom. Alltså så kan det vara att du någonstans... Ja, men smäll, ja. Men nu snackar vi bristningar och sånt där. Nej, just då är det ju ingen bristning. Nej, det är klart inte. Tobbe? Du som har baksidan som fjolsträngar. Jag kan säga så här att det kan ju också vara så att han inte har dragit baksidan. Alltså man kan ju... Jag har ju mina beskärda erfarenheter av det här. Har du klivit av och varit med i nästa match? Jag hade kunnat vara så om inte nästa match också hade varit en träningsmatch. Så kan man säga. Jag trodde jag drog baksidan i en träningsmatch. Men det visade sig att det var bara, nu blir det terminologi här då, men det finns ju en hinna runt muskeln som kallas för fascia. Och den kan gå sönder. Och det gör jävligt ont. Det gör brutalt ont. Men är det bara den som har gått sönder så läker ju den ihop mycket snabbare än vad muskeln gör. Mm. Och det kan faktiskt kännas värre än vad det gör att dra, alltså få själva bristningen liksom. Mm. Och det kan ju vara något sånt som har hänt här. Och det skulle man kunna spela med en vecka senare om det vill sig väl.
Nu som jag börjar med då, det var träningsmatch veckan efter så jag spelar inte den för att vara helt säker. Men det går och det finns en förklaring till att det skulle kunna vara något sånt då. Mm. Bra, matchen inleds med lite Lützendimma. Mm. Den går inte bort. Har ni några erfarenheter kring det här att så här då? Matchen skjuts ju upp. Det tar ju en kvart 20. Gubbarna står redo och kickar av och spelar väl en 30-40 sekunder liksom innan den blåser av. Hur påverkar det en spelare på plan? Nej, men det är olika. Just erfarenhetsmässigt så har man väl det. Man har väl varit med om det så mycket som man knappt tycker att det är speciellt. Liksom. Och du har ju spelat i Grekland. Där är det ju... Där har jag en story när de vattnar planen och våra spelare inte vill spela ens våra greker liksom, och då dröjer det på grund av det. Det är ju över en timme för senare. Men just det här med Bengala är ju man håller på att preppa, man käkar i rätt tid, man sitter och laddar och man har sina grejer inför match som man egentligen är ganska punktlig. Jag var det i alla fall som spelare. Och sen har du uppvärmningen då och du blir varm och kommer du ut och så startar inte matchen när du har planerat att matchen ska starta. Och det är klart att som spelare så är det ganska tufft. Sen är det så här, ja det är lika för båda lagen, absolut. Men jag tror det kan vara rätt olika för olika spelare också hur man tacklar det. Men psykiskt är det tufft. Fysiskt är det väl, eller vad skulle du säga? Nej, men ju äldre du blir kanske. Ja, precis. Jo, så är det väl. Ju äldre du blir, desto snabbare stelnar du till och allt det här. Men jag skulle väl säga att det är nästan mer mentalt, tror jag. Du går liksom in i game mode och du ställer dig på line-upen och allting ska vevas igång. Och så blir det en konstpaus. Som är jobbig. Nej, jag ska vara helt ärlig. Det där kunde inte bekymra mig mindre egentligen. Alltså man är så van vid att det skulle kunna hända. Och i en sån här match då mellan två sådana lag där du någonstans vet att det är en stor match, det är en liksom avgörande match i en cup. Jag tror man är så pass beredd på att någonting kan hända. Mm. Att gör det inte det, ja men då är du inne i game mode som Björk säger. Blir det ett sånt här avbrott, ja då är det bara att hoppas att det blir så kort som möjligt. Det är klart att nu är det upp mot gränsfall vad som är fine. Liksom. Alltså en kvart och längre blir ju lite jobbigt. Men stod ju bara passa runt bollen. Det var ju det man såg. Ja, nej, men det handlar ju om att få någon sorts fem minuter där när du vet att ofta får du liksom så här, ja, men det tar 10 minuter, en kvart. Eller det tar, vi kommer behöva pausa matchen i en halvtimme. Och då vet du om det. Då är det ju bara in i omklädningsrummet. Sätta sig ner, käka någonting lite grann igen. Då, ta någon banan eller någon sportdryck. Och sen är det ju liksom ut 5 minuter innan tiden är sagt. Är det dags att starta? Ja, men då trampar vi igång de sista 5 minuterna här. Nu tar vi en liten minivariant på uppvärmning igen. Få lite löp, ta något maxlöp. Kanske röra bollen lite och så är det in och köra. Liksom. Jag tror, alltså, jag hade aldrig några bekymmer med att vänta på det sättet. Sen var det inte jättemånga gånger. Det blev så länge. Det var ju någon minut eller två eller tre liksom så. Ja, jo, det har ju att göra med den jävla arenan också. Ja, vad fan händer? Varför bara öppnar de inte? Varför har de inte taket öppet? Det är ju liksom inte 28 minus och... nej, det är ju en fråga i sig. Men det får vi skicka över till Bosse sen, fråga vad fan han sysslar med. Du, den där Grekland-historien, den var inte särskilt bra, för du berättade aldrig. Nej, du berättade att det vattnades en plan. Det brukar väl. Nej, men jag kan berätta. Vi mötte... Fan heter de? Passianina, du har säkert varit där Pontus. Ja, det är ingen rolig historia där. Men där kossorna går beta på planen, eller jämte. Men då, vi spelar för att vinna ligan. Och det ska ju vara då ett Olympiakos-lag, om man säger. Och då, de är under deras payroll. Ja, så att säga. Och då, så det är ju, var ju där uppe där du spelade upp i... Ja, norra. Ja, i det kalla Grekland. Det kalla Grekland. Ja. Det är inte semester Grekland. Nej, och så var ju detta typ, ja det kunde januari, februari någon gång. Och vi kommer dit och går ut, känner på planen, men den är ju dålig men ändå spelbar liksom. Bara de sen när vi har gått av den planen sätter igång vattenspridarna och på halva plan. Så när vi kommer ut sen på uppvärmning så är ju halva plan is. Alltså is. Och då var det inte halva, alltså ena planhalvan, utan det var halva på vad heter det, mitten, på ena sidan. Så det gick ju inte och då var det ju... Då tappar ju grekerna det i laget. Karagonis. Katsouranis. Alltså, sprang in till domarrummet. Och så här, alltså, det var ingen som ville spela. Liksom.
Det var, och det var efter att de hade vunnit EM-guld så de var king. När de var king, ja, när de skulle dela. Men så här, matchen blev jag. Så det var ju... Allt spel var på ena sidan, kan man säga. Det var, ja, det var speciellt, men... Ja, det var... Då dröjde det också väldigt länge, för då skulle alla få gnälla av sig till det. Katsurani, han kunde inte köpa det. Han spelade jävlar inte på en isplan i Passagianni när det var fan det. Nej, han hade inte klivit ut på Skövdesplan i kvalet i Superettan förra året. Nej, det hade han definitivt gjort. Du, en som var lite kall, Oskar fick ju börja och rätt så snabbt komma igång. För det var ju på högerkanten hos Djurgården det händer inledningsvis. De drar ju upp ett jävla tempo. Jag tycker att Blåvitt matchade rätt bra. Man står upp bra, alltså rent försvarsmässigt. Jag tycker Pynt är grym i det spelet när han hela tiden, då spelar den på honom och den tjongas inte upp på rad 15 som vi har sett innan, eller att slå sig en felpass, utan han kommer ju ut med bollen. Sen ska vi prata om det, de längst fram, vad fan de håller på med, för de har ett par riktigt fina omställningslägen, det blir noll. Ja, men vi kan väl börja där du börjar med försvarsspelet där lite gentemot Djurgårdens högersidor då, med Piotr. Man får säga vad man vill om som... Ica Piotr? Ja. Men han är fan bra alltså. Han är bra som fan. Och Fallenius hade väl ingen supermatch då, men... Men jobbig, alltså här, jobbig, det är inte roligt för oss att ha honom. Liksom. Nej, vet och att... så var det någon situation, det är också då de får sitt första bra läge. Jag tror både Oskar och Kalén och Pynt liksom kliver samtidigt. Och så är det en boll som bara går igenom dem egentligen. Och så är det... Så är det spring mot eget mål sen. Och där såg man väl liksom, eller där ser jag i alla fall den här instinkten. Kalén kanske saknas som mittback. Att det är ju faktiskt, om då Oskar uppe i ryggen som ytterback, det måste han få vara. Att då är det faktiskt mittbackens jobb att jobba över och ta den ytan bakom honom. Alternativt en sexa kan också hjälpa till. Det beror på lite vad man har bestämt innan. Jag kan tycka det är lite högt upp i plan för att en sexa ska behöva ta det löpet ner. Men nej, lite problem i början. Sen tycker jag det satte sig bättre med under matchens gång. Just våran vänstersida med bättre hjälp av Jalkui också efter ett tag. Men jag tycker inte det lite grann en över... Alltså vad ska man säga, det är ju det som Kalén har allra störst problem med när han spelar mittback, tycker jag. Att han, ja, störst alltså, problem har han i andra halvlek när han tröttnar. Jo, men, 60 men, minuter men efter det, ja. Jo, men jag menar mer att det som gör, okej, han kanske tröttnar och sådär, men jag vet ju, de gångerna man spelar back, i alla fall för min egen del, de få gångerna det blev att du spelar back, då är ju det du håller stenkoll på, först och främst, det är ju linjen. Så att du inte hamnar antingen 5-10 meter för långt fram, eller framförallt 5-10 meter för långt bak. Så att du upphäver en eventuell offside. Det tycker jag var det allra svåraste oftast med att spela back. Du kan springa med en gubbe, ingen försvarsspelare i övrigt, men liksom hela det här att inte fucka upp för de andra tre genom att stå fel. Och det gör, tycker jag, när man tittar på Kalén som mittback, det gör att han ligger ofta lite för högt. Alltså han ligger liksom uppe i linje med resten av spelarna, när han kanske egentligen då borde ta 3-4 meter djup för att täcka upp bakom en första duell, eller för att liksom plocka upp en löpning till exempel. Och det tycker jag man ser, det är liksom en sån grej som jag har märkt på honom, att han ligger lite för högt ofta. Men kan inte det vara en sån spelförståelsegrej som mittback då? Jag säger inte att han har dålig spelförståelse, utan mer att ja, du har en spelförståelse lite som inne mitt fält där, och så ska du ha en spelförståelse som mittback och liksom ligga och läsa lite. För jag tycker en sak som är, när man själv har spelat typ inne mitt fält, hatar man ju när backarna faller för tidigt. Men det finns ju också en anledning till att de gör det, men man själv fick ett hav att täcka. Men någonstans så hamnar, det är ju så han blir utvisad. Att gör du inte det, då blir liksom... Det blir något helt... Liksom, man har aldrig haft den respekten för backarna som innermittfältare. När de faller, man bara kollar bak era jävla nötter. Det blir ett hav här. Men samtidigt så är det ju faktiskt ytan bakom du ska skydda. Först och främst så att det inte blir de här farligheterna. Och jag tycker att Kalén gör en helt okej. Fram till 60 minuter. Efter det så börjar det ju hända grejer. Det har också att göra med att Blåvitt öppnar upp sig. Inte bara att han blir trött, men de börjar trycka framåt och då får han lite större. Ja, jag skulle säga egentligen hela andra halvlek så händer det grejer. Det är frisparkar och det är passningar bakom Gustav Svensson. Alltså även om inte det händer någonting, så
så är det liksom, man börjar se och han får lite tyngre steg liksom när han springer. Man ser nästan det på han, sen kanske han har den stilen, jag vet inte. Men måste han ju också träna på den positionen. Alltså, såklart, så det är ju samma som... Men jag tror inte tanken är att han ska spela där. Nu blir det speciellt eftersom, nu har vi ingen bongs på eftersom han är borta. Du, Hausner då liksom chansar om och kanske eller vill inte belasta i en hel match som det verkar. Jag tycker man kan liksom så här, som ni säger, han gör det bra. Precis som du säger, fram till han börjar bli lite trött. Alltså du vet, då slutar han liksom kanske tänka lite och gå med på instinkt. Och den instinkten är ju inte att spela mittback. Jag tycker mer det är när Blåvitt öppnar upp sig som han liksom får problem. När de ligger tajt där bak, då tycker inte jag han har. Det är lite där det börjar såklart, men det har ju alla. Straffområdsspelet på både, alltså defensiva straffområdsspelet på både han och Göra i denna matchen är jävligt bra. Men konsekvensen blir ju av att Blåvitt får tag i spelet lite i andra halvlek. Alltså, vi kan väl ta första halvlek först. Ja, men de kliver ju andra halvlek. Vi kommer dit. En som körde skit i första 30, det är ju Jalko E, min gubbe. Vilken jävla kille. Han spelar afrikanska mästerskap i första 30 och kan typ bli utvisad. Jag älskar det. Han är överallt och ingenstans. Och inte bara att han löper. Han är inne i varenda duell, utan han retar ju de andra också. Han har också ett bra passningsspel, förutom en omställning som är helt bedrövlig när han drar ut den över sidlinjen. Som hade kunnat innebära en riktigt farlig målchans. Men vilken jävla... Vi tar honom. Vilken jävla match han gör igen då. Ja, jättebra. Det här är lite, vad ska man säga, nytt för oss att se. Det har vi inte sett sedan Al-Hassan. Det här, för mig är det här Al-Hassan on crack. För han här känns som att det finns... Hassan hade ju problemet att han här känns ändå mer som att han har potential att faktiskt också kunna producera. Hassan kunde ju inte träffa mål från en lada inifrån. Nej, liksom. Alltså, när det kom till poängspelet. Just det här med att springa... Alltså, känslan, nu kanske han springer rätt hela tiden, jag har ingen aning, men känslan är att han springer extremt mycket. Han är med, där nere när det, i defensiven, och han är också ofta inne i straffområdet när vi anfaller. Så nej, jättebra match och bara hoppas att han får fortsätta och att han är skadefri och sådär, så blir det nog bra. Ja, det här är ju på riktigt. Det här är ju ingen bongs på. Han är bra och som du säger, han var ju till och med, du vet, visade lite ilska och sånt där. Var på domarna. Ja men du har ju sagt det om vad drog han för några franska pyte, vad är det han har om i sig? Ja, det ska vi inte ens säga, men jag tror inte det är så många fransoser. Du sa ju detta om Colbein också, men det här, alltså, nej, han här är ju ilskan på rätt sätt. Förstår du? Ja, det påverkar inte honom. Nej, men det är inte bara att han visar att han är ilskan. Han är ilskan för att han är inne i duellerna. Ja. Ska man säga så? Nej, absolut. Och jag håller med. Jag tycker... Jag var ju med när Hasse kom till Blåvitt och var med och tränade lite. Och sen när han kom permanent liksom... Och det är liknande känsla man får kring spelarna. Alltså inte, det är och något... inte bara för att han är afrikansk, skulle säga, utan men en ung spelare, alltså så här, man kan säga vad man vill. Det är klart att afrikanska spelare har ett sätt att spela fotboll på som kanske inte alltid påminner om det svenska. De är skolade på ett annat sätt. De gör lite andra saker. Men det jag menar mer är att det är en ung spelare som går in och har ett rörelsemönster och en självklarhet i sitt spel. Som jag tycker man såg lite grann hos Brantlin och den första inhoppen. Men det här är ju på en helt annan nivå. Nu är han 3 år äldre, va? Eller 4 år äldre. Men jag menar mer att det ser ut att vara en färdig spelare direkt när han kommer. Och där är skillnaden om du tar till exempel andra spelare då som har kommit upp när de är unga. Jag menar, ta en sån som Jakob Johansson när han kom upp. Han hade också rätt bra rörelsemönster, bra passningsspel, bra fysik. Men det tog ju lång tid för honom på match innan han var liksom så självklar. Som Malik är, som Al-Hassan var. Alltså du kan liksom, det är det jag menar i skillnaden. Att du får in en färdig spelare nästan direkt liksom, ser det ut som. Sen kommer han fortfarande gå upp och ner. Han kommer göra matcher som är lite sämre för att det är en ung kille. Liksom. Men det båda är otroligt väl att han är så pass långt fram. Både i spelförståelse och framförallt då, rörelsemönster tycker jag. För ofta kan det vara att du är duktig på antingen transportera boll eller vara en bra sexa. Alltså fördela bollarna liksom och sådär. Du är bra på antingen eller. Men här är det ju en som liksom, han transporterar bollen, han släpper den, han tar en ny position.
Han är hela tiden spelbar. Mm. Och det är ju jäkligt kul att se att han vågar göra det så här tidigt. Får vi applådera Olle Sultan för den här värvningen, tror jag. Nej, han är ju Kalmar. Ja, just det, han gjorde den innan han drog. Ja, den här har ju varit klar i ett och ett halvt år, skulle jag tro. Men, ja, men det var ju skönt att Blåvitt fick träff på det här för en gångs skull. Det har ju varit många misslyckanden. Det här var ju Moberg-värvningen som blev av. Ja, precis. Sen får vi inte glömma att få en viktig roll på Abundans här nu också. Vadå? Att bara vara mentor och tolk? Han får nytt kontrakt. Det är som på Football Manager. Man värvar och spelar och förhållar den jag andra spelaren. Jag såg nämligen där på matchen. Då var det, jag tror det var Sindre som var ute och skulle prata. Och så, då är det ju kalla till sig en spelare. Där, jag bara utgår ifrån, jag har aldrig fått vara tolk själv. Men jag bara utgår från hur man känner sig som spelare då. När man, ja, framförallt det där. När man någonstans spela, är det, så. Även om de är polare alltid, de är fortfarande konkurrenter. Han spelar på hans position och så får du gå, dessutom gå tolk åt honom. Fy fan. Du får bra tillit till Abundans då. För jag menar, det skulle kunna vara att han säger helt jävla tvärtom. Det så hade, han spelar det, bort sig. Det hade jag gjort. Det hade du. Ja, men för helvete, de tävlar ju om samma position. Jo, måste ha lite konkurrens. Det var Kumbaya och alla är polare hela tiden och det där, då är du på plats 13 i Allsvenskan och håller på så där och sitter i ring och alla är aj fan. Usch. Usch, nu kommer bort. Du, Pynt. Mm. Defensiva, bra spelare eller? Ja. Här gör han en bra match. Ja, jag tycker han, så att säga, första halvlek här så är han egentligen ensam inne i mitt fält att komma ner och hjälpa upp i speluppbyggnaden. Hjälpa till i speluppbyggnaden. I andra halvlek så ändrar de och kör med Colbain också. Mm. Då blir det lite enklare för honom. Men jag tycker han slår några svåra passningar mer i andra halvlek än vad han gör i första. I första är det lite det är de nästan bara hålla i bollen också i första. För att de är under sån press så han behöver ju bara hålla i den. Sen tror jag Pynt också känner just det vi pratar om Jalkoe här. Han är ju liksom en avlastningsspelare lite grann. De kan nästan ge honom bollen bara så löser han första situationen och de är liksom förbi det värsta. Och det har vi inte haft innan. Nej, det är det jag menar. Det är det som är så jävla viktigt. Så jag tror de två ihop liksom gjorde att man kunde se de här grejerna du pratade om i början, att de försöker liksom när de har vunnit bollen att spela sig ur på ett bra sätt. Och det är de två som gör. Det är ingen annan. Det är de två. Colbain så här. Colbain fortsätter att slå bort passningar. Och nu så här, nu är Coed out. Men det är så här. Hans matcher på scenen. Jag är inte alls nu. Men jag har ju hyllat honom innan. Men jag är inte. Nu är jag så här. Att inte han hakar på de här gubbarna i det de gör. Och kan hitta ett sätt. Och få sitt spel att fungera. Han måste upp. Men nu när vi ändå är inne och rör vid det här, liksom där, är det helt uteslutet och helt omöjligt att det skulle kunna bli så att man sätter Malik och Pynt lite bredvid varandra, att de får läsa av varandra, en går ner och hämtar, en drar iväg. Och så att man vänder på triangeln på mitten och så sätter du mot Cholli. Jag gillar ju Pynten där, som det som Bjärs inne på, den här avlastningsspelen. De ger han bollen. Det är inte alltid att han liksom slår en fantastisk, men han tar sig därifrån. Framförallt sådana här matcher är det så sjukt viktigt. Inte mot Skövde. Där vill jag inte ha honom att gå ner mellan mittbarn. Men här behöver han ju lasta av laget för att Djurgården är så jäkla bra. Det är en helt annan match där. Jo, mot Skövde kan du trycka fram. Jag tänker mer utifrån att du kan variera de två. Det blir lite mer. Alltså det blir svårare att läsa Blåvitt spel om du har en Pynt som kommer ner och hämtar och så får inte han bollen, så kan han dra iväg och så kommer Malik ner och hämtar bollen. Då får du liksom lite rörelse och rotation även på motståndarnas mittfält. Annars blir det ju så lätt att du bara spelar man-man på de där liksom. Fast jag tycker inte man ska dra ner Jalkoe för långt. För att han är liksom, om Pynt är längre ner i banan så är han några meter längre upp. Så vi kommer också uppåt. Liksom. Men det ska man ju göra. Ja, men jag tänker mer utifrån att avlasta varandra. Liksom, att om Pynt nu blir markerad och läst. Ja. Att du ska kunna använda båda de två. För det blev ju fast bättre. Pynt är ju så bra på det. Alltså, det är det som är hela hans skill. Är ju att han faktiskt, även om han har markering. Så gör han sig fri och håller i bollen. Det är, liksom någonstans, det är lite som du älskar med sexa. Att de ska... Du ska kunna ge den när de har en gubbe i arslet. Spela på markerad spelare är nästan förbjudet i Sverige. Men en sån spelare, han vill ha den. Han vill ha den och det gör jättemycket för backarna. Men Tobbe, det du sa där, det är ju Colbain i andra halvlek som är den andra sexan då, om man säger så. Jo, men jag menar mer att där skulle jag ju vilja ha
Malik i den rollen. Nej. Och för att få in Mucholli längre ner i planen och kunna använda honom som det får tia. Det får du ta i coach. Får springa med bollen. Det får man helt inte göra där nere så långt ner. Utan då är det bättre att han har den ytan han hade faktiskt när Djurgården slog ett inspel och någon av mittbackarna bröt den eller Pint bröt den. Liksom, så kunde de sätta den på honom. Då stod han i en ganska fri yta. Han kunde hålla i bollen och springa upp med den lite och Blåvis kunde komma efter. Det kan ingen annan mittfältare göra. Nej, det gör förutom det definitivt inte. Mot Charlie då. Mm. Ja, precis. Vi går till halvtid. 0-0. Fram tills dess Blåvitt. Jag tycker gameplanen funkar rätt så bra. Det är rätt tydligt med att man fattar att man inte bara kan storma fram utan att man vill hålla resultatet som det är. I andra halvlek ändrar man lite, kliver lite mer samtidigt. Som vanligt ska sägas att Djurgården med Albin Ekdal-bytet, även om Kyller är lite liknande, så blir de ju, de går ju hem på ett helt annat sätt. De blir inte lika, de kliver inte lika långt upp, de forsar inte fram, de vet ju om det här med att 0-0 liksom. Det är Så är det ju. Och det, jag tycker det liksom är helt rätt gjort av Blåvitt. Alltså för Blåvitts, alltså Blåvitts matchplan och idé måste ju hela tiden vara när du kommer på bortamatch mot Djurgården. Var med i matchen så länge vi någonsin kan. Det kan inte stå 2-0 efter 10 minuter för då är det kört. Mm. Men när du har 0-0 i paus, liksom, det måste, då är delmål 1 avklarat. Vi är med i matchen fram till paus. Vad gör vi nu? Hur ska vi liksom lägga upp planen för andra halvlek? Vi måste ha en plan. Ska vi börja trycka lite mer framåt med en gång? Ska vi se vad de gör? Går de hem lite? Okej, men då går vi, flyttar vi successivt fram våra positioner och försöker attackera lite mer. Om matchbilden är likadan, vilka minuter, vilka liksom moment i matchen är det där vi måste ta vara på lite mer? Ska vi trycka framåt från minut 65-70, ja men då är det liksom, då börjar vi någon sorts första del i en forceringsfas för att ta oss framåt och försöka göra mål, då får vi chansa lite, får men, släppa men, en spelare till. Men var det inte till så då, ish, den tiden 60-65? För jag, min känsla kring matchen är liksom att första halvlek så är Djurgården bättre än vad Blåvitt är. Förutom 10 minuter där det är jämnt. Alltså där, då är spelet jämnt typ. Andra halvlek så tycker jag också Djurgården kanske börjar lite bättre. Och sen så började så här, tiden börjar rinna på lite. Blåvitt börjar ta över. Och sen är bättre då fram till de här fantastiska bytena. Ja, men vi tar det. Bara snabbt. Jag håller med dig. Jag tycker dock att andra halvlek, alltså Djurgården är mer bättre än Blåvitt i första halvlek än vad de är under samma period i andra halvlek. Alltså, det är en jämnare match från början i andra halvlek. Jag tycker det är också tydligt. Blåvitt flyttar ju fram lite. Det är här det börjar att halvriskeras lite, men man måste ju, du kan inte bara gå framåt och så är allting frid och fröjd bakåt, utan någonstans om du börjar trycka framåt så öppnar du upp lite bakåt, vilket man gör, men man tar ju också över, eller man gör matchen lite jämnare då än vad det var i första halvlek för att man trycker fram. Ja, och sen blir det ju också att när Djurgården märker att fan, de börjar ju komma in i det här nu, alltså de är ju med i den här matchen, det här är ju jämnare än vad vi hade önskat. Det är klart som fan att de märker, okej, okay, vi får vara lite mer försiktiga här nu, för nu börjar de komma lite för nära vårat mål, och det är klart som fan att de börjar försvara sin poäng snarare än att i första halvlek där de känner att vi går in och dödar den här matchen nu direkt, så är det kört sen. Fram till 70 minuter tycker jag gameplanen är fantastisk. Nu ger jag er varsin yxa. Ni får slåss om vem som börjar att separera. 4 byten görs i 70-ish minut där man tar 3 backar för att de är trötta helt plötsligt. Första gången backarna blir svintrötta. Vi kan väl berätta vad det är de har sagt utåt. Var att de var trötta och att det var något gult kort och sådär. Ja, precis. Det är försvarstalet efteråt när man har facit. På hand, i hand. Av tränaren. Av tränaren. Mm. Och reaktionen från bland annat Oskar och Gurra är ju mellan raderna att de är ju inte synnöjda med det här. Och när de reagerar på det sättet att man kan läsa mellan raderna, då vet man att de är fly förbannade. Vilket jag också hade varit. Vilket ni också hade varit. Tobbe, börja. Du kan vara det. Ja, nej, men nu är det såklart så här att det är jättelätt att bara sitta och såga detta nu med tanke på hur det blev. Och med facit i hand så blir det ju katastrof. Jag kan köpa... Hade det kunnat bli bra? Nej, men jag kan säga så här då. Jag kan köpa varje byte, som vi brukar säga med prestationer och sådär. Om du plockar ut ett byte, vi brukar snacka om det. Plockar du ut den här prestationen, bara den här, så kan den vara rätt okej. Men i ett större sammanhang så blir den inte det. Och det är lite samma här. Plockar du ut byte för byte, så kan jag känna liksom så här, okej, men logiskt ändå att man vill liksom... Tronsen in för Oscar...
same same lite grann. Du kanske får en spelare som går lite mer offensivt och är med där. Hausner in för Gurra, okej, okay, du ska flytta fram. Du kan säkra lite med lite snabbare spelare bakåt. Där hade jag ju valt tvärtom, givetvis. Ja, jag hade ju tagit ut Kalén. Där fallerar din lite då. Nej, men jag menar med själva bytet i sig, att du tar en mittback för att få in en snabbare mittback. Jo, men du tog en fel mittback. Jo, ja, ja. Det blir fel allting. Men jag kommer till det. Vänta en sekund, stappa. Apropå fel mittback. Fram till 16, som vi var inne på innan, så har Kalén faktiskt gjort en helt okej match. Sen har han ju sådana... Nej, men det spelar ingen roll. Sen kör jag honom ett par gånger där. Så här, det spelar ingen roll om Kalén hade varit bättre än Gurra. Egentligen, du tar inte ut Gustav Svensson och låter Adam Kalén vara kvar. Du har en mittback på plan och du har en mittfältare på plan. Jag tror det var det Gurra tänkte också där. men så här, du vet ju att Adam, alltså, han har en tendens att bli utvisad. Det är klart som fan att du låter Gurra vara kvar på plan och spela med Hausner. De två har ju spelat ihop. Kalén och Hausner har inte spelat ihop. Nej, och sen det här med gula korten. Och nu ser vi den tiden här med både Gustav och ja, och du vet att Gurra är så pass rutinerad. Han drar inte på sig ett gult kort. Men skitsamma. Och sen Emil Santos då. Jag hörde att Santos tydligen var supertrött. Och då sätter du in Emil. Men, det kan också... Ja, men jag har en fråga, det kan också en fråga till dig då. Kan du köpa det? Så här, han har ju aldrig varit trött innan Santos. Nej, och så varför blev han trött? Om du nu har en spelare som har snabbhet som sin USP, då tar du väl ut någon annan. Och så sätter du Santos högre upp i plan för in Emil. Men återigen då. Byte för sig. Plocka ut ett byte här, ett byte där, så fine. Men, och här kommer det stora jävla männet för mig. Yxan. Om det står 0-0 i en match borta mot Djurgården efter 70 minuter så tar du väl för fan inte ut tre backar. Nej. De har ju uppenbarligen gjort det så bra att de har hållit borta Djurgården från mål. Mm. Visst, de har skapat målchanser, men det måste du kunna räkna med. Men du kan ju inte plocka tre fjärdedelar av en backlinje som har hållit nollan i 70 minuter. Det säger ju sig själv. Hur fan ska de som kommer in kunna göra det bättre? Det gör de ju inte. Nej, helt plötsligt har de en helt osynkad backlinje som typ aldrig har spelat ihop. Då är det så här, då ska de, alltså jag tänker så där, då är väl tanken att de ska göra det bättre offensivt. Att du någonstans vill säga, de gubbarna som kommer in, de är ju sämre spelare än de som är på plan. Och det här med gula kort och så köpet. Nej, jag ser till gubbarna så här, ta ingen, de vet ju om det. De pratar ju... Gult kort har man ju jämt. De har pratat i en vecka om att detta är en final. Ja, om det nu är en final, vem fan har tänkt på gula kort i en final? Kör! Nej, jag menar bara, jag fastnar vid det. Du vet ju Bär som är mittback. Mm. Inte fan om du är mittback så vill du helt plötsligt ha tre nya spelare runt dig. Jag ska vara helt ärlig nu. Nu är jag helt ärlig. Man vill alltid spela som fotbollsspelare. Men i en sån här match vill du inte komma in som mittback ens. Förstår du? Ja. Vid 0-0, för helt. Du har allt att förlora. Alltså, du har ju typ noll att vinna liksom. Nej, jag fattar för det. Förstår ni den känslan? Vad ska de göra? De ska bara fortsätta hålla nollan där bak i princip. Liksom. Så det är inte så att matchbilden är ofördelaktig egentligen heller. Det är inte så att Djurgården bara öser och öser och öser och du behöver göra ett byte. Alltså alla vi bytena. Vi har ju momentum. Det är det jag menar. Du behöver inte göra bytena för att ändra på matchbilden. Det är en sak om du är liksom så här, fan, vi måste göra någonting. För matchbilden, till slut kommer det ringa här liksom. Men så är det ju inte heller. Och det är ju så att precis innan detta, eller 5 minuter innan detta, har ju verkligen Blåvitt börjat ha ett spel på offensiv planhalva, alltså längre spel, och börja flytta upp. Och visst, då kan man ju tycka så här, men om man byter en ytterback och så här, som man, jag har inte sett det, men som man tror ska vara bättre offensivt då, är fine, alltså det är ju lugnt där, men att byta mittbackskonstellation liksom mitt i detta, det är ju... Men det gör du ju. Nej, det händer typ inte. Och skulle du sen behöva gå för en forcering eller något annat, och flyttar du ofta upp en mittback eller byter ut sista minuten och spelar med tre. Men är det det de vill då? Att de vill ha kvar Kalén på plan för att han är med sin storlek ska kunna gå upp, och då har du Hausner kvar som mittback som får stå där och liksom springa på det som kanske eventuellt blir. Det där känns som då du overdoer. Jo, men så här. Men som jag sa, jag kan köpa... Att tankarna liksom kommer att det här skulle kunna funka. Men du får inte byta 3 av 4 samtidigt. Nej. Det blir fullständigt kaos ju. Alltså hade jag varit på plan som forward där. Okej, nu blir ju inte forwarden utbytt också. Men det kan jag köpa på ett annat sätt. Att Kjellerup kommer in med sin storlek. Och det ska börja pumpas lite bollar och sådär liksom. Men du vet, ta ut en hel backlinje mer eller mindre. Du vet, när det väl hände så inte bara, men vad gör han? Alltså, nej, det är ju nollan liksom. Det står ju inte 3-3 heller. Jag tycker så här, det borde alla bara göra. Alltså, det var ju, jag vet inte vad de har tänkt. Alltså helt ärligt, det är så här, återigen, vi sitter där efter, absolut. Men det är så här,
Jag ser inte att man ska göra det någon gång i det läget och byta ut om inte någon är skadad. Alltså det är helt galet i då en final som vi kallar det. Jag kan inte minnas att man någonsin har sett det. Nej, precis. Men du, det är några minuter senare. Gulliksen får bollen efter ett bolltapp, ska sägas utav Jalko. Jag vet inte vad han gör. Han snubblar på mittplan. Mm. Pang ut till Gluxen. Mm. Gluxen. Hausner ger honom utåt. Man ser att tydligt försöker styra honom utåt. Gluxen går inåt och borrar in den. Bjärs, lite ja, försvarsspelsanalys, tack. Ja, precis. Just, alltså innan där så ser man ju, jag tror, ja det är ju Hausner som kommer liksom, så det är en mot en. Och sen så kommer Emil hemspringandes på insidan om Hausner. Där tycker jag att Emil är på plats liksom när försvarsspelet är igång, den situationen är igång. Och då är de ju två mot en. Och han är högerfot, han får inte gå in och tänka. Han får inte gå in åt. Det man kan göra då, antingen får Hausner vara ännu tydligare. Alltså verkligen så här, du får gå på min utsida. Det är lugnt liksom. Ja, där får du skjuta. Ja, du får springa ner mot kortlinjen. Mm. Det är lugnt. Alternativt att man då är två mot en. Jag vet inte vad om Hausner tänker det. Vi är två mot en. Ja, om han går på utsidan nu så kommer jag komma före han. För då kan han tjuva en meter. Mm. Och att Emil då täcker insidan. Det är ju det bästa, för då är det ju rätt lätt att försvara. Då är du ju två mot en. Nu blir det ingenting. Nej. Nu blir det Hausner. Det är också svårt att veta när spelarna ska tänka så. Jag kan väl tycka också att Emil ska kunna vara ännu närmare när han väl är på plats. Sen vet inte jag exakt hur långt löp han har fått ta hem och sådär. Men det är ju långt, men det är såhär, det är långt. Och det går snabbt. Ja, både och. Jag tycker inte det går superfort. Han viker ju, han håller ju ändå, tar bollen med rätt många touch innan han viker in och lägger in den. Men jag kan väl tycka lite, det är för mjukt liksom. Det är av båda två. Mm. 78 minuten, långboll. Kalén, frånsprungen av Radetinac. Ja. Det ska man inte bli. Helst inte. Nej, men han står och sover, och där har vi väl det med tröttheten och instinkt och allt vad vi vill kalla det. Det är ju för dåligt. Jag vet inte, han ligger väl mellan Tonsen och Kalén. Radetinac, jag vet inte. Ska vi ha något ansvar från Tonsen? Jag vet, alltså... Fast är det en utspark eller en inspark? Nej, de har spelet, tror jag. Och så får han en hemmatpass. Videll sätter sig. Och så skickar han den och så går den bara rakt igenom. Jag ser inte exakt var han kommer ifrån. Men jag vill ändå säga, en ytterbacks primära uppgift i fotboll är också att försvara. Så jag tycker inte han heller ska komma undan så. Sen är det så här. Man ser ju direkt också. Där kommer det bli rött kort. Ja, man ser man direkt, alltså direkt i bollen över. Han är efter honom och han är ju lite så här. Kalén är ju lite flaxig liksom med sina rörelser, kroppsrörelser och sådär. Så det är klart att när han får en touch liksom, så lägger han ju sig. Men sen är det så här också, och det är det här jag liksom... Det blir liksom så här en känsla av uppgivenhet, för att du ser aldrig Blåvitt få samma lägen. Nej. Det räcker aldrig med en jävla tjongeboll ifrån en målvakt. Då ska den vara på plan. Nej, för att Blåvitt ska få ett friläge. Nej, men du fattar vad jag menar. Nej. Alltså, det ska inte kunna hända. Nej. Du ska inte kunna få utvisning, game over, rött kort på en fucking rensning. Men det är alltså, exakt som du säger här. Där är du game over. 2-0 målet, hymmet. Jag vet inte vilka som är inblandade. Målvakt Dahlberg har gjort en jävla kanonmatch egentligen fram till 2-0 målet. Där är han ju otroligt passiv tillsammans med Emil, tror jag det. Och så här, matchen är över vid det röda kortet. Jag tycker att fram tills 1-0 målet eller fram tills byten av fan Blåvitt hållit sig kvar. Det finns en chans att man ska kunna forcera i slutet och Djurgården längre och längre bak. Och så förstörs det här med 2-0 målet, hymmet lägger dit den. 3-0 mål, ja, det är väl bra att det händer här, tänker jag. Sen att det händer, det har vi ju flaggat för innan. Mm. Är du så svag med fötterna så kommer sån här skit hända. Sen kommer inte det hända en gång till Allsvenskan. Peppa, peppa här nu, men det är ju liksom skönt att det händer där i alla fall. Det hade varit värre om det hade varit 1-0 mål. Ja, för då någonstans. Hade du brunnit. Nej, då hade man ju dött liksom. Och jag tycker så här, för honom också. Och som jag sa, Dahlberg fram till 2-0 egentligen, då är han ju ett par riktigt bra. Det är han som delvis håller kvar Blåvitt i matchen i första halvlek. Men där är han... Ingen skugga ska falla över någon. Men sen så är det de här 2 och 3-0 som blir så här,
fan, kunde du inte bara fått gjort en jävla god match här liksom? Ja, precis. Ja, men kör över ut både Emil och Hummet på andra målet, ja, men det, och bara ens undan bollen, så kommer han ju undan med ett jättebra betyg. Ja, alltså, ja, då är han ju matchens ledare. Men det blir ju också liksom en... Alltså konsekvensen blir ju att det blir ytterligare bara att det spär på det här att han känns lite osäker. För att jag tycker liksom att för mig är det liksom en bra... Det är en bra skottstoppare liksom. Ja. Men det räcker ju inte längre i fotboll och idag hade det räckt om du sa att han skulle köra över honom där och så inget tabbe på 3-0. Skitsamma. Matchens ledare, snabbt. Vad har vi? Jag säger Jalkoje. Ja, det gör du, va? Ja, det kan du göra fan på. Ja, men det gör jag också. Du har fattat storheten i min gubbe. Mm. Nej, men då går jag mot strömmen lite. Då säger jag faktiskt Pynt. Jag tycker han är fin i passningsspelet och precis som vi har pratat om i det här liksom avlastande spelet. Tycker också, om man tittar på det, att han ligger jävligt rätt i defensiven när vi själva har bollen. Det är många, liksom, bortsett från den här långa rensningen, då, men det är många andra bollar där han är inne och liksom brytpassar till en blåvit spelare. Han ligger rätt och vinner en hel del andra boll i sin sexa-roll där. Som jag kanske inte riktigt såg i de här matcherna som har varit innan han har spelat. Då har man märkt att han har varit okej med bollen. Men här är det lite mer påkopplat i det defensiva också. Jag tycker det känns bra. En spelare som har fått sjukt mycket kritik och med all rätt är Oscar Pettersson. Men jag tänker att det ska Tobbe få köra i coachscen på YouTube lite. Hans tankar om just den positionen. För det kommer vi inte hinna med här idag. Utan vi gör så här, vi blåser till halvtid och... Denna månad har vi tillsammans med New Buddy Family startat igång en säljtävling. Ni ska få höra reda på hur mycket ni har, eller ni ska få berätta för alla hur mycket ni har sålt hittills. Som mer eller mindre går ut på att jag, Tobbe och Björs ska hjälpa varsitt lag. Jag vill mina ridklubb, du har Barkens handbollsklubb och du hjälper Hisings Backa med lite försäljning så att de kan göra olika saker. Och ni ska faktiskt få berätta lite. Björs, du kan börja. Vad ska Hisings Backa göra för de pengarna du hjälper till och säljer för och drar in? Och de hjälper ju till också från sitt håll. Ja, precis. Och de vill åka på träningsläge. Spanien var ett mål de hade. Så det hoppas väl att man kan hjälpa dem med. Och så se till att hjälpa mig då. Hur många paket har du sålt? Alltså tävlingen är inte slut. Jag kommer meddela det här. Jag kommer meddela det när vi går i mål. Du har sålt 4 paket. Hur vet du det? Jag har info. Okej. Så här är det. Pontus har ju då en nej. Nu det, vi kommer dit. Barkens HF. Barkens HF. Du ska inte gå på mig. Samma sak där. Vi har sålt 4 paket. Ja, men som sagt, det är ett maraton och inte ett sprint. Nej, men det är visst, absolut. Lite trögstartare. Lite som Blåvitt förra året i Allsvenskan kan man säga. Men de kommer att använda inkomsterna till att finansiera kupper, resor. Det är bara en ungdomssektion uppe i Smedjebacken i Dalarna. Så att samma sak där, in och hjälp till. Vi har fått lite draghjälp av våra kära handbollslandslagsstjärnor. Så att lyssna nu på dem. Den draghjälpen verkar gå så där med tanke på att ni har sålt 4 paket. Var däremot Vilhelmina Ridklubbköp. Jag ser att du laddar, du håller klaffen här nu. Ska köpa en ny häst. Den gamla, den är liksom av på mitten nästan. Den stackars, den behöver gå i pension så de behöver ha in en ny häst. Är det Impen de har haft innan där? Ja, i våran gamla Traves kanske som de hade kunnat få om den hade varit aktiv idag. Eller vad säga. 60 paket har jag sålt hittills. Så jag leder med 56 paket. Så att, gör så här, om ni är sugna på alla strumpor, kassonger, kryddor eller vad det är ni behöver ha det hemma. Gå in och stötta någon av oss tre. Alltså, för då stöttar man lagen då, också. Jag vill berätta så här. Pontus har ju dratt hela den här mailslingan. För han hade den på Excel innan oss. Så alla de har ju köpt. Nu kommer det lugnas ner. Vilka då menar du? Vilka jag har vet, jag vet. Våra kompisar alltså, vi har gemensamt tycker jag, mer om mig än vad de tycker om mig. Jag gjort. Ja. Men så är det. Men, jag har sålt 60 paket. 60 Hisingen, olika artiklar. Vi lägger ut på Instagram. Länkarna ligger i våran bio som det så vackert heter. Om man vill stötta Bjärs så går man in på Bjärs Instagram och klickar in given, där. Och vill man med Tobbe summa och så kanske man ska hjälpa de två i första hand. För att jag driver det ju ändå. Sen är jag lite inne på att pynta mina egna barn för att gå min ärende. Men det kanske man inte ska säga. Det blir en sån orosanmälan här. hur som helst. Vi ska ringa en kamrat.
Det har varit lite snack om att DMK-dealen har fallit igenom och vi ringer Carl Fager, agent, jurist, ja, vad han nu är, för att reda ut hur det funkar egentligen via sådana här förhandlingar. Vad han nu är, var inte han din agent typ? Han är jurist. Jo, men jag tror att det är lite, liksom, lite svårt att sätta helt fingret på kanske exakt titeln. De man vet kanske. Jurist igen. Partner står det på honom. Heter på LinkedIn. Nobben. Så in i bänken med. Carl Fager. Åh jävlar vad snyggt. Tjena Kalle, det är hundekatten glassen här. Tjena gänget. Tjena. Hur mår du? Hur är det med ljumsken? Ja, men lite bättre faktiskt. Är det så? Pungen har inte trillat ner i knät. Vad har du gjort? Vad sa du? Jag sa pungen har inte trillat ner i knät, eller? Inte ännu. Inte ännu. Vad har du gjort då? Nej, jag vet inte. Jag har nog bara börjat bli lite gammal. Jävla otur ändå. Det sker alla. Du, DMK-dealen har fallit för Blåvitt och för honom själv då. Vi tänkte kolla med dig lite om hur det här funkar, för det snackades eller spekulerades om, så det ska man vara noggrann med att vi gör här också, men att den följer igenom på grund av lite artistskatter och att DMK hade varit hemma och så vidare. Kan du guida oss igenom hur det här funkar egentligen? Självklart. Jag har ingen insikt i det här fallet, utan jag uttalar mig mer allmänt och så kan ni ju applicera den informationen på det här fallet om ni vill. Ja, det kan du. Men det funkar ju så att för oss som jobbar i Sverige så har vi ju skattetabell som gör att när vi kommer över en viss nivå så betalar vi ju 55-57% skatt. Och det gör att de här stora signing fees som man kanske kan få när man flyttar hem, ja, det blir ju 57% skatt. Så exempelvis om man får 10 miljoner så kanske man får dryga 4 miljoner i plånboken. Men då finns det en regel som ju används relativt frekvent och nog är en anledning till att vi har sett relativt många hemflyttar faktiskt. Och det är den så kallade artistskatten som du är inne på. Den innebär att istället för 57% så simsalabim så blir det 15. Och det är ju rätt trevligt. Det är ju väldigt bra. De här 10 miljonerna istället för 4,3 så blir det trumvirvel 8,5. Och då undrar man lite, men det där låter ju schysst. Vad behöver man göra för att det ska, att man ska få det då? Jo, async som det kallas är särskild inkomstskatt för utomlands bosatta. Det vill säga, du får inte bo i Sverige. Så för att det här ska kunna vara möjligt så måste du först flytta från Sverige, kapa alla band, sälja ditt hus eller vad du nu har. Och sen får du inte innan du flyttar tillbaka ha påbörjat din hemflytt. Det vill säga, du får inte ha skaffat en bostad. Din fru eller sambo får inte ha flyttat hem. Du får inte skaffat ett jobb. För då bor du i Sverige när du får pengarna. Och gör du det så blir det 57 istället för 15. Och det här är rätt mycket finlir. Jag har gjort det här ganska många gånger. Regeln anses vara att när man åker hem... Du gjorde det med mig bland annat, men det blev jävla inga 15% skatt. Det här kan jag säga. olika förutsättningar. man får, regeln är då att man, när man åker hem för signing så får man bara åka över dagen. Rami Shaban-fallet, han åkte dit på detta. Han åkte, sov över på hotell. Sen skrev han på. Fick pengarna. Då ansågs han ha påbörjat sin hemflytt genom att han bara tillbringade en natt på hotellet. Så regeln är ju att man åker över dagen, signar och så man åker tillbaka till där man nu bor. Om man bor i Grekland eller Japan eller England, och så väntar man en vecka över rekommendationen och sen kommer man. Och det som ibland händer då, det är ju att en del spelare kanske en spelare som varit hemma, liksom, har varit hemma för mycket, eller familjen har flyttat hem, och då har vi som liksom, vår skatteavdelning här på Max säger nej, här finns det inte förutsättningar för artistskatt. Så att, ja, som sagt, nu kan ni spekulera om det aktuella fallet då, men uppenbarligen verkar det vara någonting som hänt som gör att man, det blir 57 istället för 15. Ja, alltså har ni några... Ja, det var ju supertydligt tycker jag. Har ni några följdfrågor på dig, gubbar, eller ska vi bara låta Carl dra? Nej, jag tyckte det var väldigt tydligt förklarat. Och är det, för, om man säger så här då, nu har ju Moberg ändå varit iväg ganska lång tid. Det rör sig inte om liksom ett år eller något sånt där. För annars är det väl också så här, du får bara vara hemma ett visst antal dagar per kalenderår, va? Det finns någon sån där klausul i det hela också, va? Det finns sånt där också.
Och sen finns det också en femårsregel att innan 5 år så är det du som ska bevisa att du inte bor i Sverige. Ja, den är jobbig. Efter 5 år så är det Skatteverket som ska bevisa. Så att, och det orkar de inte. Ju längre tiden går så brukar det vara helt okej att skaffa en sommarstuga eller en övernattningslägenhet. Därför att då har man varit borta så länge så att det är som, man bor inte i Sverige. Även om man har en övernattningslägenhet. Så det är också en absolut aspekt. Hur länge har man varit borta? Grymt, Kalle. Tusen tack för att vi fick ringa dig. Så får du ha det så gött och reba den där ljumsken då. Det är samma grabbar. Ja, ha det bra. Hej. Fick vi rätt ut det med? Någon jävla DMK varit hemma för mycket på semester. Ja, han varit hemma. Nej, men bara så då. Den följer ju igenom. Mm. Och då är det så här. Det är ju någonstans så kan man ju alltid enas. Alltså det är ju förhandling. Så där är det ju någonstans, om vi bara leker med tanken. Absolut inga siffror. Men om du tar det exempel som Carl sa. Det skiljer ju sjukt mycket pengar. Mm. En kille som DMK har ju inte gjort sig. Det tjänar bra pengar utan han, så säger man, och det här är spekulation, men han vill ju ha varenda krona han kan få när han flyttar hem då av den här signingen då. Och då kanske Blåvitt hade varit tvungen att möta, men Blåvitt vill inte eller kan inte. Och då blir det så här, till slut då, när man sitter i en förhandling så måste man, båda parter måste ju närma sig varandra någonstans. Och det har man inte lyckats att göra här. Nej, men jag tänkte mer, för han var ju inte heller gratis. Va? Alltså, det var väl en... Det var 5 miljoner till spekulativ. Ja, precis. Så någonstans är det väl... I hela paketet du betalar för att tänka vid Blåvitt såld. Och han är 29 år, va? Ja, han blir 30. Alltså, jag kan väl tycka så här, men... Om det nu var på grund av det, så, och det är de skillnaderna i detta fallet som fargar uppe, så kan jag tycka att Blåvitt gjorde rätt i att inte möta det. Mm. Sen är det ju tråkigt, för någonstans, det här har ju varit en sån följetong, i alla fall under månadstid, liksom, där man, när blir han klar egentligen? Mm, typ. Så det är ju tråkigt. Vi hade ju behövt honom, tycker jag. Men sen är det ju så här, det ska ju vara värt också. Ja, precis. Och nej, jag tror att i sommaren så tror jag att den är högaktuell då. De har fått allting på rätt plats och att det har blivit rätt och man har kunnat utnyttja det. Ja, det tror jag nog. Det dröjde jävla mätte länge förrän det snackades om lån. Ett halvårslån på en gubbe med det goa namnet. Var det Orri Oskarsson, va? Mm. Ja, precis. Från FCK. Och då kommer vi till det här liksom, och det här kan jag reagera på lite grann, för då börjar man läsa om att okej, men då vi ska ju låna in en 19-åring från FCK liksom, och så börjar folk säga, vad ska vi låna in en 19-åring för? Av ungefär samma anledning som vi lånar ut 19-åringar till Ljungskile, Utsikten, J Södra eller vad fan de än hamnar någonstans. Vi är J Södra för FCK. Vi är ju det sämre FCK-laget i den här ekvationen med FCK, vilket gör att om de har en 19-åring som inte får spela så mycket som de vill, så lånar de ut honom till ett lite sämre lag för att få speltid. Och där är Blåvitt. Precis på samma sätt som att Ljungskile och Utsikten, eller vad det nu har varit, Sångdal då, är för Blåvitt. Fast, ja, jag håller med. Eller jag fattar. Jag tycker inte samma. Jag tycker inte Blåvitt ska behöva vara där. Att man behöver låna. Inte att man ska, man är där. Ja, jag vet. Jag håller med Tobbe, man är ju där. Ja. Fast jag håller ju med dig också. I detta fallet är man där, eftersom det är ändå en spelare från Köpenhamn. Ja. Med allt vad det innebär. Men man ska inte behöva vara där. Nej, alltså, där är jag med dig också. Ja. Man ska inte behöva vara där. Nej. Men nu är man ju där. Ja, och, där och, framförallt så, och framförallt så har du en situation där du har jagat samma spelare i en månadstid. Mm. Som bara inte blir av. Mm. Då är det så här, du kan ju inte göra samma process i en månad till med en spelare. Utan då är det så här, vad finns det för korttidslösningar? För om de verkligen har identifierat att vi måste ha in en forward till. Då får man ju göra det här på det här sättet. Då får du titta, okej, har vi någon spelare som vi vet kommer kunna gå in och vara bättre än de vi redan har. Så får vi ta honom under en kort period. Se vad som kan tänkas hända. Det behöver inte vara en option på det lånet, för vi ska ändå få in en spelare till sommar förhoppningsvis. Jag tycker då det kan vara rätt bara positivt. För de här 12 matcherna som kommer nu. Jag håller med. Det här kan vara lite nästan att man inser att man är sjuk Blåvitt här nu. Det som man inte har gjort innan. Man har fattat att fan, det är så här kanske vi behöver göra. Det är inte där vi ska vara, men det är där vi är. Eller? Lite så. Ja. Lite så. Och jag kan bli så här. Varför skulle det vara okej att låna ut en spelare på samma premisser till ett sämre lag, men var för fina för att inte göra det själva. Alltså utifrån, alltså ja, jag tycker också det känns fel att man ska behöva göra så, precis som du säger. Men det är ju bara att sälja nu. Blåvitt ligger på 13:e plats. Hade vi sagt att Sirius skulle låna en gubbe från FC Köpenhamn. Vi delar detta fortfarande. Ja, men ser inte bara. Men
Skulle vi säga samma sak om ett annat lag i samma region av tabellen, att de skulle låna in en 19-åring från FCK, och så har man tänkt, fan, det där är rätt smart. Lukas Kåhed skadad igen, missar premiären, en utav mina gubbar. Laget Blåvitt, någon som jag tycker väldigt mycket om. Nej, en som jag tycker har en jävla höjd i sig, men så är det ju det här igen då. Man ska inte döma ut någon fullständigt, men det här, när jag ser det som skrivs och det som sägs från klubben, då blir jag blir ledsen för hans skull. Och det känns inte bra alls. Nej, det gör det inte. Jag var ju där när han hade en massa andra skador. Och ändå klubben trodde på han och har visat sig vara med rätta. Alltså, för att han har varit bra. Han har inte varit helt sjukt bra, men han har varit bra liksom, och en ny fläkt lite grann. En frisk fläkt. En ny fläkt. En ny fläkt. Han kan också vara en ny fläkt. Begagnad fläkt. Ja, men så här, jo, precis. Begagnad fläkt var ju typ när Pontus kom hem. Den var jävligt begagnad. Jag tror det var jävla ingen fläkt. Nej, ofungerande fläkt. Men skitsamma. Den där fläkten i en Thailand, frisk, du vet, så knappt. Nej, men han, jag kan inte skratta för då börjar jag hosta. Så här. Kolla upp det sen. Ja, jag ser det. Kanske halsböller. Han, nej, men det är ju synd om honom givetvis. Men sen är det en spelare som är skadad mycket, är, förlåt mig för det raka språket här nu, är ingen bra spelare. Nej, våra gubbar gjorde, våra unga killar fan gjorde och spunnit socker allihopa, känns som, är min känsla. Vad fan? Ja, vissa skador kan bero på otur och så här, men när du blir skadar så mycket, så vill jag inte tro att det bara är otur, utan det är någonting man missar. Liksom. Fast otur är, smällar är otur. Ja. Alltså muskler, såna här grejer nu då som det snackas om, det tycker jag mer handlar om att det känns som att kropparna inte riktigt klarar av träningen eller klarar av belastningen som de har. Det här kan de inte ens skylla på Valhalla nu liksom, för det här kommer ju efter. Nej, men då får Valhalla kommer säkert på sig. Nu får Åkerhetsvallen sitta då, men skitsamma. Grund och botten, jättesyn om Lukas givetvis. Alltså man tänkte ju ändå att nu verkar det som att han ändå fått ordning på saker och ting. Det kom någon liten skada där i början av försäsongen. Yep. Han kom ändå tillbaka, spelade lite matcher. Och så kommer den här då liksom. Och nu är vi ju där liksom. Vad fan, vart tar man det här ifrån? Är man extra försiktig med en sån spelare, så kan det ju snarare bli att då ökar du liksom inte resistensen mot belastning och träning, utan snarare tvärtom. Det blir liksom, alltså man lindar in honom i bubbelplast, och så fort du försöker plocka bort den där plasten, så kommer ju nästa skada komma. Vi kan ju hoppas att det nu bara är, som de har sagt, 6 veckor. Det sa de inte med mig en gång i Grekland. Och vad tog det? 4-6 veckor. Då hade jag en stressfraktur i foten. Hur långt? Det tog 1 år. Låt oss inte hoppas att det är så illa. Nej, men det är klart att det är lite oroväckande med unga spelare. Ja, det är det. Och så skulle du då bygga om vi ska gå ännu längre, du ska bygga en trupp efter det här. Inte efter honom, men efter hur spelare skadar det ofta hela tiden. Det är ett jävla pussel, och jag fattar att de har huvudbry där uppe kring olika positioner och skador och sånt där, för att det är för mycket. Exakt så. Innan vi går på och stopptiden, så har vi en liten grej som vi kommer ha en tävling. Den kommer vara på YouTube. Man ska kommentera det här avsnittet och avsnitt 94. För att vara med och tävla om 2 biljetter till Tångens upptaktsträff, där vi på HKG ska vara med. Då Blåvitt är där också. Olof Lund är där. Tyvärr är Gais, Häcken, ÖIS där också. Men vi ska vara med lite på scen och köta lite där. De här biljetterna är värda 600 spänn styck. Och vill man hellre köpa dem, ska man göra det inne på Tångens hemsida på tonge.com. Och så klickar man sig vidare där via någon upptaktsträff eller så och googlar. Ta er dit. Vi kommer låta ut dem på vår hemsida. Man behöver kommentera det här avsnittet för att vara med och tävla. Och jag tror att det blir en jävla super eftermiddag. Skriv något positivt om mig, för då är det lätt att vinna. Det är ju du som brukar dra vinnarna, va? Ja. Nej, Tobbe. Smala sössi drog du. Ja. Snyggt, då blåser vi inte av dem, alltså vi blåser till stopptid i Mattelle, men vi går in på stopptid. Det är dags att tävla, Villa. Vi har en ställning som är 32 till Tobbe och 24 till Bjerg. Det känns inte som jag du står med. Du är med. Känslan är inte att du är med, men du är med. Och idag behöver du nog han gör snart sina 4 byten här. Ja, återigen ser vi till alla, spoiler inte
på sociala medierna så är ni jättesnälla. Och det är ju Mattias Liss, den jävla tjommen, som har gjort det här. Vi börjar direkt. 10 poäng. Är ni med? Nej. Det är inte med. Du behöver skriva 10 poäng. Nummer ett, 10 poäng. Ja. Läser det bara en gång i vanlig ordning. Ni behöver inte göra någonting. Ni får slå när ni vill. Ser du stjärnan i det blå? Vår spelare som har ledat de flesta av sitt ungdomslandslag har spelat fotboll för 4 klubbar i 4 olika länder. Bland annat har han ledat vid Albertkanalen i Limburg och i en stad i Friesland vars översättning i stort sett betyder Lord Torv. Bra namn. Sedan dess har han dragit åt ett väderstreck för att skrika och gorma åt stackars fåglar. Snyggt. Tobbe har tryckt på 10 poäng. Bjärs, du ser ut som ett jävla frågetecken. Men lugn nu, låt mig hämta in informationen här nu. Jävlar vad stressad han blir nu. Du, det här är inte bra för dig, Bjärs. När det är någon form av intelligens, då får du det tufft. 8 poäng. Det blev totalt 6 allsvenska mål för IFK innan äventyret gick vidare för denna talangfulla lirare. Björn Gustafssons praktikant som bland annat testar på karate och trendiga kläder och sedan sätter betyg med brödrostar heter detta i förnamn. Alltså. Det kollar inte du på. Vår spelare delar dessutom efternamn med denna svenska idrottsman som mer eller mindre flydde landet efter att 2017 har fällt rasistiska kommentarer i kön till en hamburgerrestaurang. När det inte var Lander, då har du inte mycket. Men Martin vad sa... Nej, en gång. Ja, du får lyssna. Det går inget bra. Du är med, eller vad var det du sa? Du är nog inte med längre. Jag kom 4 bit. 6 poäng. Ingen annan men detta efternamn har representerat våra färger, men en lirare i årets trupp heter samma sak i förnamn. Vår lirare är egentligen inte känd som någon större målskytt, men han har visat fin utveckling under året och ligger faktiskt delad etta i skytteligan av Europa Conference League. Men så du står helt still. Jag ska fortsätta. Detta trots att hans klubb åkte ur gruppspelet. I ligasammanhang har han dock aldrig nått högre siffror än de 4 mål han gjorde för Blåvitt på 12 matcher för några år sedan. Men du måste ju ha ett förnamn. Nej, men du kan vara... Du sitter och är tyst. Det går för fort. 4 poäng. Spelaren är fortfarande bara 22 år gammal och har alltjämt en ljus framtid framför sig. En matlagande sångare som dessutom av någon anledning är klar för Way Out West heter detta i förnamn. Och även om man inte gillar artistens musik så kommer man inte undan då hans familj är med i ungefär varenda tv-program som har gjorts i Sverige under de senaste 10 åren. Den hopprättvinge som guidar oss igenom julafton heter också detta. 2 poäng. Spelaren gjorde sin tävlingsdebut 17 år gammal och blev snabbt en publikfavorit. Bland annat var det en del av hans kvicka omställningsspel som gjorde oss framgångsrika i början av Pojas tränarsejour. Den spelar i dagens trupp med samma förnamn, är 15 år gammal och delar moderklubben Pontus Wernbloom. Den spelar vi söker namnet på är verkligen inte någon gammal kvist. Tobbe, vad har du skrivit på 10 poäng? Benjamin Nygren, inte Benjamin Syscha. Bjärs, vad har du skrivit på 4 poäng? Benjamin. Nygren? Ja. Ja, bra. Då har ni båda fått. Då ska vi skriva in här. Det gör vi sen efter. Ja, det var inte bra. Nej, det ska du inte. Utan det ska jag få berätta. Ser du stjärnan i det blå? Benjamin Syscha. Ja, på julafton. Direkt där har du kunnat. Där är den borde ja, men sånt, vem fan kan sånt? Ärligt talat. Du har väl för fan Tobbe. Barn? Tobbe kan du har väl barn? Du kollar väl Kalanka på julafton? Ja, de kollar på Kalanka. Varför ska jag kolla på det? Du har väl varit barn själv? Fan. Jo, jag med. Ja. Ja, Nygren han har lirat U17, U19 och U21. Albertkanalen och Limburg är Genk och Friesland. Koll på det. Här är fin. Det visste jag. Her betyder lord och Ven betyder torv. Väderstrecket är norr och han skäller på änden Nordsjälland. Snyggt. Det var det jag tog det. Var det? Ja. Ja, såklart gjorde det. Ditt liv i Göteborgs. Ja. Bra, bra där, Liss. Du peggar upp det för Tobbe. Så. Björn Gustafssons karaktär heter Benjamin och tycker allt är skitkul. Så. Fyra toast. Ja, exakt. Idrottsmannen. Ja, vi gick i samma klass, jag och Björn. Idrottsmannen som fällde rasistiska kommentarer i en hamburgare var vem? Nej, den... Magnus Nygren.
Som spelare för Färjestad och flyttade till Dövå. Den vet man om man kan hockey, tänker jag. Ja, hockeyspelare. Ja. Benjamin Brattlind. Brattlind har du skrivit där, heter han inte. Delar förnamn. Benjamin Nygren har gjort 5 mål i ESL. För Nordsjälland och som slutade 3. Just det. Men med sångaren, det kunde du. Samma match, va? Det kunde du. Sångaren och matlagaren kunde du. Det var där jag tog den. På vem är det då? Det är ju Ingrosso. Ja, precis. Mm. Sitter du hem och tittar på det så här för dig själv? En varm kopp te och en filt och kolla Benjamin. Nej, det gör jag inte. Men det känns är ju som ändå du är lite nutid. Andra han håller på med det ju. Ja. Det är ju bara en gång om året. Och han kommer från Brantley kommer från Kongälla och ja. Benjamin är inte en gammal kvist, han är en ny gren. Kul. Det är tråkigt faktiskt. Ja. Bedrövligt, Lisa. Ja. Du får läsa ut oss idag igen. Det är ju faktiskt helt fantastiskt att du är så jävla dålig. Oh, vad dåligt. Vänta, innan du gör det så ska jag bara säga vad det står. Det står 42-30 helt plötsligt. Till Tobias Hussein. Till nästa gång. Ja, vi kör, jobba. Men du är med eller vad sa du? Nej, inte längre. Nej. Hundekatten Glassen gör sig samarbete med Hotell Draken, Idoliv, Tången, ARR, Vasa Optik, Förenade Bil, Kia, så det, ja. New Body Family, Trine, Länsförsäkringar, Göteborg, Bohuslän och givetvis Grace. Sports Bar. Bar. Ja, snyggt. Podcasten produceras och klipps av Johan Dahl. Han har äntligen fått träffa. Musiken har vi fått av Kristoffer Berg. Han har inte träffat. Grafik fixas av Joakim Olsson och vår hemsida samt rörligt material görs av Digify. Följ oss på Instagram, X och TikTok under @hkgpodcast. Prenumerera gärna på både podden och på vårt nyhetsbrev för att aldrig missa senaste nytt. Vet du vem Kristoffer Berg också gör musik åt? Alltså förutom oss, det är en gejsare. Håkan, va? Hälsan? Ja. Ja, men det visste jag. Så det är fint att han kan sätta de två fjädrarna i hatten. Liksom, Håkan där hos oss. Där. Och sen, ja, det är bra nivå. Bra raggningsutblick på krogen. Har vi bytt gubbe som gör, vad heter det? Grafiken. Det var inte Joakim Olsson med hår den här gången. Det var utan, ja, men det är fortfarande med hår, men jag fick ju skit så att jag sa med hår. Det är ju som Mattias med hår. Skitsamma. Tack för att du har lyssnat. Hej. Nej.